15 eller 25 eller 31 handlar om Jonna som har skadat sitt knä när hon sprang tjejmilen. Hon behandlas mot svullnaden med ett läkemedel vars mängd verksam substans i kroppen M av T. Mikrogram kan beskrivas med funktionen. Så har vi M av T är lika med 25 E upphöjt till negativ 0,19 T. Där T är tiden. Vilken mängd av den verksamma substansen har Jonna i kroppen efter 6 timmar? Så har vi A där då. M av 6. Så har vi 25. Multiplicerar med E upphöjt till negativ 0,19. Multiplicerar med 6. Så har vi 25 med min räknare då. Så har vi 25. Jag kanske kan visa min räknare. Så har vi 25 shift E där. Så har vi negativ 0,19 multiplicerar med 6. Så se till att ni har ju parentes där för att gruppera. Så har vi cirka 8. 8, vad är det nu då? Mikrogram. Mikrogram. B. När är mängden av den verksamma substansen mindre än 4,5 mikrogram? Så frågan, vi har M av T är lika med 4,5 mikrogram. Det är den ju. Så har vi 25 E upphöjt till negativ 0,19 T är lika med 4,5. Om vi dividerar båda led med 25, då får vi E upphöjt till negativ 0,19 T är lika med 4,5 dividerar med 25. Så får vi 0,18. 0,18. När vi har basen E och vi har exponenten T eller X, så behöver vi naturliga logaritmen. Så ln av E upphöjt till negativ 0,19 t är lika med ln av 0,18. Exponenten går ner. Så har vi, vi ska fortsätta här uppe, så har vi 0,19, det är negativ också, t. Ln av e är lika med ln av 0,18. Så den här blir 1, så har jag, och sen om vi dividerar båda led med negativ 0,19, negativ 0,19. Så den är 1 också. Så är T är lika med ln av 0,18 dividerat med negativ 0,19. Vår miniräknare säger så här. Ln, så 0,18 dividerat med negativ 0,19. Så har vi cirka 9 timmar. Vi tittar på C. Frågan är, beräkna den genomsnittliga förändringshastigheten av den verksamma substansens mängd under perioden 0-6. Så har vi tittar på M0, alltså när T är 0. Så har vi 25, och det består med E upphöjt till negativ 0,19. Det består med 0. Så allt den här är E upphöjt till 0, det vill säga det blir 1. Så har vi 25 då. Så vad vi behöver är k-värde för ändringshastigheten med punkten, vad har vi för punkten nu? Så jag skriver först de punkterna som vi behöver. Vi har när t är 0 så har vi 25, och när t är 6 då har vi 8. Så har vi k är negativ 8 minus 25 dividerat med 6 minus 0. Så har vi negativ 17 dividerat med 6.
eller cirka är 17 dividerat med 6, så får vi cirka 2,8, negativ 2,8 mikrogram per timme. Vi tittar på det. Det nu då. Så. Med vilken hastighet ändras mängden av den verksamma substansen då T är lika med 6? Så har vi M av M prim av T pratar vi om. Så. Därför förändringshastigheten exakt när T är lika med 6. Så om vi deriverar M av T, den här, så har vi 25 multiplicerat med negativ 0,19 multiplicerat med e upphöjt till negativ 0,19 t. Så har vi m prim 6 nu, så har vi 25 multiplicerat med negativ 0,19 multiplicerat med e upphöjt till negativ 0,19 multiplicerat med 6. Så, miniräknaren. Så har vi 25 multiplicerat med negativ 0,19 multiplicerat med shift ln. Så har vi där, parentes. Så vi kan sätta in allting. 0,19 multiplicerat med 6. Så får vi negativ cirka negativ 1,5 mikrogram per timme.